Är det öppna samtalet hotat? Jag intervjuade nyligen Sara Wettergren som är kommunalråd för Liberalerna angående den utbredda antisemitismen i Malmö. Och reaktionerna lät inte vänta på sig. Sara Wettergren fick motta en hel del kritik för att hon ställde upp här i Riks. Med mig för att kommentera detta har jag Dick Eriksson som Eriksson är chefredaktör. för Samtiden. Välkommen Dick. Tackar. Hur ser du på den här kritiken som Sara Wettergren får? Då när hon ställer upp här i Riks? Ja Den är märklig, eftersom den inte handlar om själva sakfrågan då, antisemitism utan att hon deltar i en intervju för, för Riks. Det, det är mer det man, man går in på, och tar alltså inte upp sakfrågan, den viktiga sakfrågan. Och Hur lyder en del av kritiken? hon fick motta? Ja, Det är att eh, deltagande då i, i eh, Riks här, i, inte skulle vara okej okay och, och att man eh, menar att det är fel kanal att, att diskutera eh, frågor i. Mm. En kommentar var ju bland annat att hon skulle då legitimera Sverigedemokraterna. Och den här tweeten kom alltså från vice ordförande i Centerpartiets ungdomsförbund. Mm. Men Legitimerar med ett parti bara för att man ställer upp på en intervju? Nej, alltså Riks är en fristående mediekanal. här och, och Vi intervjuar folk rakt och, och söker sanningen. Och det, det är ett medieuppdrag som, som gäller alla. Och, och Den här logiken skulle innebära då att Aftonbladet då bara skulle intervjua socialdemokrater att Dagens Nyheter bara skulle intervjua liberaler, Svenska Dagbladet bara moderater och public service förmodligen bara vänsterpartister och miljöpartister. Och det är en befängd syn på hur, hur debatten i stort ska gå till. Mm. Och det Var ju inte bara eller var kom kritiken ifrån? För Det var ju mycket från vänster också. Men det, det ska ha kommit från liberalerna själva också? Ja, Det, det, är, väl, det är blandat. där Från liberal, mm. vänsterliberalt så kan man kunna sammanfatta det hela. med. Mm. Mm. Och Att hon ställde upp då, det, det gjorde ju att mycket av den här kritiken hon fick ju försvara sig på, på all den här kritiken och att hon ställde upp. Hur ser ja. du på det? Jo, nej, men det, det, Hon sa ungefär det jag också nu har sagt här att hon framförde sin, sina argument eh, i en mediekanal för att sprida sin syn på frågan. Och det är ju precis så en politiker ska göra, och det är så som en mediekanal ska göra, det vill säga sprida information argument, ståndpunkter och så får lyssnarna och tittarna ta del av det. Mm. Kan det vara så att eh... De är rädda för debatt då? Ja, alltså jag, jag, jag tolkar den här kritiken mer som en, en, ett maktspel, en, en maktstrategi. Att det är, de har på motståndarsidan inga argument och då är det bättre att försöka måla ut konservativa aktörer som illegitima och, och som inte ska delta i debatten. Det är bättre att det är tyst än att man diskuterar med sina motståndare och det är faktiskt ett totalitärt perspektiv man då och, och intar. Mm. Och har själva sakfrågan, antisemitismen, varit en del i upprördheten? på sociala medier? Ja, man kan skymta det lite grann. Och då, då kommer jag att att tänka på att EU har gjort en, en studie där man har intervjuat jag tror det var 16 000 judar i olika länder i, i Europa, om vilka man upplever att hoten framför allt kommer ifrån. Och då finns det En stor majoritet som anger att det är från islamistiskt håll som antisemitismen eh, är tydligast. Och det är ett problem, inte minst för Socialdemokraterna i Malmö som liksom försöker tona bort den här frågan, att bagatellisera den. Och det gör att en sån här intervju också blir lite problematisk för socialdemokratin. Mm. Ja, för Liberalerna styr ju tillsammans med Socialdemokraterna mm. i Malmö stad och vi har ju sett att Socialdemokraternas ungdomsförbund haft mycket problem med just antisemitism. Ja, man sjöng antisemitiska sånger i första maj-tåget och även det tidigare kommunalrådet för Socialdemokraterna har sagt märkliga saker. Mm. Så att det, det, de har problem med den frågan från Socialdemokraternas håll och vänsterhållet och då är det extra känsligt att det tas upp i, i en kanal rakt, och, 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 rakt på i riksdagen. Mm. Men Sara Wettergren, hon får mycket stöd också? Ja, jo, precis. Jo, jag tycker det finns en, en tweet som sammanfattar det hela som, där man frågar då att eh, eh, det här handlar väl mer om att hata SD än om att bry sig om att bekämpa antisemitismen. Mm. Det ligger nog något i det. Tack så jättemycket Dick Erixon för dina kommentarer och tack för att ni tittade på Riks.